Hej, välkommen till den här presentationen av Dutchess, en Enter 360 explicit från 1998. Under de 11 år som vi har ägt den här båten så har vi gjort en mängd uppdateringar och uppgraderingar. Häng med så visar jag båten. Den här versionen av Enter 360 har tre kabiner. En i förpiken. Och en akterkabin på vardera sida. Pentret är längsgående med en navigationsplats framför. Till vänster så ligger soffgruppen där man sitter 4-5 personer med plats för en sjätte vid navigationsplatsen. Under dynorna så finns 4 stuvfack. Och den här placeringen underlättar ju passagen till och från förpiken. I taket i salongen så finns 5 spottar som dimmas från varje sida med en dimmer. Förutom styrbordssidan som även går att styra från en knapp i luckan. Spottarna har mörkerfunktion som gör att de tänds med rött ljus när man slår på dem första gången. För att sedan lysa med vitt ljus efter att ha släckts och tänds igen. I pentret finns 2 diskhoar med varmt och kallt tryckvatten och en sjövattenpump. Under diskhoarna finns en besticklåda. Och under den ett sopskåp. Ovanför diskhoarna så har vi ytterligare ett skåp. Spisen har 2 brännare och ugn. Och till vänster om spisen finns kylen med en isoterm ASU SP, vilket innebär att den är väldigt tyst och strömsnål och jobbar med en värmeväxlare i avloppet till vasken. Under kylen sitter den enda skrovgenomföringen som inte är bytt. Och det är för att den är kopplad till kylaggregatet med värmeväxlaren. Här sitter också en dränering till kylen när man frostar av och tvättar. Och gaskranen. Till höger om ledskåpet under spisen finns ytterligare ett skåp för kastruller och annat. Och längs med hela pentryt så finns det plats för plastlådor. Och bakom den här plexiglasskivorna så finns det plats för tallrikar, glas, annat. Och det finns även plats på väggen ovanför soffan för tunnare skärbrädor, vispar, slevar och på väggen till toaletten. Vid navigationsplatsen så finns det en låda för navigationsbestick. Annat, pennor, sudd, linjaler. Under så finns det ytterligare ett skåp för manualer, böcker. Närmast skrovet finns ett litet fack för sjökort.
Under skåpet finns också en möjlighet att koppla in PC med USB-kabel in på NMEA2000-nätverket som finns, kopplar ihop alla instrument i hela båten. Under här sitter också en VHF som också den är nätverksansluten för att få GPS-positionen. På elpanelen har vi voltmätare för tre batterigrupper, varav två används, servicebatterier och startbatteri. Vi har också ett eluttag. Det finns ytterligare två eluttag under den här panelen i varje kabin och bakom soffan och uppe vid ratten. På den här inre panelen så styrs allting förutom lanternor, direktbelysning, instrument och sånt som har en egen panel uppe vid ratten. Vidare så har vi tankmätare för bränsle och vatten. Vi har kontrollpanelen för kylen. En stereo med fjärrkontroll kopplat till högtalare uppe vid sittbrunnen. Och vi har brytaren för värmaren. Om vi öppnar skåpet så ser vi ett helt nytt omgjort elsystem. Hela båten. Vi ser NMEA-adaptern som gör om NMEA 2000 till NMEA 0183. Vi ser AES:en. Och här bakom så ser vi nätverkskabeln som går från instrumentskåpet bak till aktern där styrdatorn sitter och upp till plotten vid ratten. Inne i hörnet här så ser vi också brytaren till ankarspelet. Vi ser också en liten summer som man kan aktivera från ratten när man vill påkalla uppmärksamhet och luckorna är stängda. Vi ser också den här VHF-kabeln som är av riktig lågförlusttyp, tjock och välskärmad och som går utan skarvar från instrumentskåpet ända upp till antennen upp i masttoppen. Här har vi också en backup GPS-antenn för koppling till laptop som vi har. Och hela instrumentnätverket ser ut så här. Och lyfter på dynan till navigationssätet så ser vi kompressorn till kylen. Vi ser vattenfiltret och tryckvattenpumpen. Alla slangar i båten är bytta till PEX i de allra flesta fall 2018. Det är alltså ett väldigt, väldigt tystgående kylaggregat och strömsnålt. Om vi tittar på förpiken så finns det ett skåp. Ganska stort. Och under skåpet ett fack. Motstående sidan så finns en garderob. Och på varje sida läslampor. Och på babordssidan även ett eluttag. Längst fram
I förpiken finns ytterligare ett skåp. Här inne finns relät till ankarspelet. Det finns även en liten inspektionslucka så man kommer åt påfyllnadsslangen för vatten. Och här finns också avluftningsslangen. Och den är delad så att man kan koppla på en luftkompressor till vintern. När man tömmer hela vattensystemet så blåser vi igenom luft och får ut allt vatten. På sidorna i alla kabiner finns vacker garnering. Och under dynan i förpiken så finns vattentanken med en rejäl manlucka för rengöring. Den rymmer 117 liter. Om vi tittar på akterkabinerna så har de väldigt generösa bäddar med även bra takhöjd. Längst in så finns extra ventilation och det är även upptaget ventilationsgaller i alla dörrar också för bättre luftcirkulation när dörrarna är stängda. Även här finns ett stort skåp. Och under skåpet ett fack. Ovanför bädden så har vi en läslampa och ett eluttag. Det finns även belysning på skottet. Och det finns även en termostat. Alla kabiner och salongen har egna termostater som styr värmefläktarna som sitter nere vid golvet. Fläktarna har två hastigheter och termostaten styr av och på. Värmesystemet är vattenburet och har tre värmekällor. Antingen en vid bastu på 5,2 kW eller en elpatron på 2000 watt ställbar, 1000 eller 2000. Och det finns även en värmeväxlare till motorn. Lyfter vi på dynan i styrbordsakterkabinen så hittar vi tre stycken servicebatterier. Det finns ytterligare ett i babordskabinen, så tillsammans är det 320 ampere timmar för service plus ett separat startmotorbatteri. Här ser vi också huvudbrytarna till elpanelen inne och ute och laddningsregulatorn till solpanelen. Innanför det här facket finns ytterligare ett fack med plats för reservdelar och ljuddämparen till motorn. Tittar vi under dynan i babordskabinen så hittar vi dieseltanken som har fått en extra krage runt manluckan för att få bättre tryck på packningen och undvika dieseldoft. Vi hittar startbatteriet och ytterligare ett servicebatteri. Och vi har ett skiljerelä för startbatteriet och som alltid ser till att det alltid finns ström att starta motorn med. Innanför det här facket finns ytterligare ett fack och där finns elpatronen till det vattenburna värmesystemet och värmeväxlaren. Och tar vi bort trappan så hittar vi motorn. En Janmar 3GM30 på 27 hästar som alltid har varit väldigt tjänstvillig och startat lätt.
emot rummet så är all ljudisolering utbytt 2018. Det finns även en liten LED-lampa på en böjbar arm som är bra att använda, komma åt och se saker. Och framför motorn så har vi ett litet fack där vi förvarar diverse kladdiga, smutsiga saker. Alla kablar i båten är bytta och även här i motorrummet. Och istället för att de ska flyta runt här så är de ju samlade i de här plastslangarna. På dörren till toaletten så har vi haft en liten whiteboard där vi skriver upp koder till dusch och sånt där i gästhamnar. Även bra att ha för diverse kom ihåglappar att skriva upp saker på. Så vi tittar inne på toaletten. Så ser den ut så här. Vi har ett ganska stort skåp. I skåpet finns även mätaren till septiktanken som har fått en ny givare i år. Den jobbar med ultraljud så det är inga rörliga delar. Ovanför handfatet finns ytterligare ett skåp med en plexiglasskiva. Under handfatet så har vi en liten inspektionslucka, eller vad man ska säga, med skrovgenomföringar till septiktanken och till handfatet. Och alla genomföringar är bytta. Och det var när vi bytte dem och installerade nya instrument också som vi upptäckte att skrovet är 3,3 cm tjockt. Runt drygt 3 cm. Så det är ett riktigt kraftigt och massivt skrov. Och ovanför handfatet här finns också en solcellsdriven ventilator för bättre ventilation. Och i hela båten så finns det ju många öppningsbara ventiler också, fönster. Tittar vi in under dörrarna till kölsvinet så har vi 7 kölbultar. Vi har en manuell länspump och en elektrisk. Med filter, den är bortkopplad nu. Kölen plockades av 2017 för att täta kölbultarna och inspektera. Och ser väldigt fräscht ut. Det finns även kölbultar längre fram under durken där. På en av de främre kölbultarna är masten jordad för att minska skador vid ett eventuellt åskningslag. Så om vi kryper längst in i styrbords akterkabin så ser vi in under sittbrunnen och där hittar vi varmvattenberedaren. Den har fått vända på sig 180 grader för att ge bättre plats åt batteriladdaren och landströmsinstallationen som finns här. Här syns också styrdatorn som styr autopiloten och nätverket som kommer från navigationsplatsen inne. Här ser vi expansionskärlet till vattenburna värmesystemet och vi ser en kontrollbox som styr om cirkulationspumpen och elpatronen ska starta automatiskt när landströmmen kopplas in och om cirkulationspumpen ska starta när motorn startas och man har gångvärme
Under här har vi cirkulationspumpen som är väldigt strömsnål och ställbar i 5 olika hastigheter. Det är väldigt bra när man ska avlufta systemet. Vi ser också den ljudisolerade låda som värmaren sitter i och som gör att den knappt hörs när den går. Bakom den sitter drivenheten för autopiloten och längst in i hörnet så har vi en maximerad septiktank på 70 liter. Det är precis allting som fick plats. Och kopplingar till däckstömning. Uppe vid ratten så har man full kontroll med plotter och tillgång till autopilot och strömbrytare för allt som inte finns på elpanelen vid navigationsplatsen under däck. Här finns också larmknappen som aktiverar summen som sitter i elskåpet under däck vid navigationsplatsen. Signaling beacon tänder ett orange blixtljus i masttoppen ifall man vill bli sedd. Däcksbelysningen går även att tända trådlöst från nyckelknippan. Och vid sidan av ratten finns en fjärrmick kopplad till VHF:en och en högtalare. GPS-antennen till AIS:en och plotten sitter på pulpeten i aktern. I babordstuven så finns kode 1-seglet stuvat på rulle. Det finns även stativet till bordet. I styrbordstuven så finns gasol. Det finns även eluttag i den här stuven och i ankarboxen som styrs av strömbrytare vid ratten. På badbryggan finns ytterligare 2 stuvfack och badstegen infälld under en lucka. Akterlanternan är flyttad upp till akterstaget för att inte blockeras av jollen när den förvaras stående på badbryggan. Hela sittbrunnen är väldigt rymlig, bekväm med dynor och har en främre del och sen en bakre del med plats för rorsman och öppet bak i aktern. I hela sittbrunnen finns gott om stuvfack för linor och andra saker. Speciellt vid storskotet där finns en stor säck som går att fälla ihop som sväljer massor. Framme vid luckan på instrumentkonsolen finns logg, vindinstrument och ekolod och 2 högtalare. Alla revlinor, eller alla kontrolllinor, trimlinor är dragna till sittbrunnen och avlastarna är ordentligt uppmärkta. Den otympliga ruffluckan är utbytt mot egentillverkade dörrar. Väldigt smidiga. Kodseglet hissas från masten. Linan går upp via en talja som gör det lättare att sträcka. Sen går den via ett block i en 2-1 utväxling till avlastare vid sittbrunnen så att man kan sträcka upp den ordentligt och få ett riktigt tajt förlik för branta vindar. Storseglet har 3 har fullattor och 3 rev och längst ut så finns även soltak på varje sida förberedda. Väldigt enkla och smidiga att rulla ut. Skarndäcken är breda och väldigt bekväma att gå på och ha en ordentlig kant. Ta spjärn på när det lutar. I ankarboxen finns 50 meter kätting uppmärkt var 5:e och 10:e meter med strips. Här finns också ankarspelsmotorn skyddad med en gummiflärp för att hindra överbrytande sjö och regn att rinna ner på den. Jag hoppas du tyckte den här presentationen av Dutchess var intressant.
Ifall du vill veta mer så kan du kontakta mig på e-postadressen eller telefonnumret som visas i bild. Hoppas vi hörs!